Varmt välkomna hit till Svenska Brukarföreningens seminarium idag. Det ska bli en lång och härlig och intressant dag. Vi som ska guida er genom den här dagen, det är Yvonne Zetterman Åberg, en av det här landets mest hängivna och begåvade socionomer. Och det är också Hanna Solberger, journalist, filmare, producent, lika begåvad och hängiven. Rubriken för det här seminariet är formulerad som en fråga. Är det politisk ideologi? Är politisk ideologi och signaler viktigare än liv? Och i första anblicken så kan man ju tycka att det är en självklart svar att det är det ju inte. Liv är viktigast. Men vi ska stöta och blöta den här frågan här idag, för det verkar svårt att riktigt kunna enas om det. Och en första punkt då är panelen som ska komma upp. Och då är det Björn Fries, för detta narkotikasamordnare. Jag tog slut på batteri till den. Björn Fries, eftersom han kom upp så får du välja plats först, Björn. Björn är också ordförande i Rainbow Sweden och vice ordförande i Fontänhuset och väldigt aktiv i brukarorganisationerna i, runt om i landet, förutom att han är för detta narkotikasamordnare åt regeringen. Välkommen hit. Nästa man på uppe i panelen vill vi hälsa välkommen Antti Avsan. Moderat riksdagsledamot, ledamot i justitieutskottet. En bred och lång erfarenhet i de här frågorna. Välkommen. Vi ska också hälsa välkommen Berne Stålenkrans som är ordförande för Svenska Brukarföreningen som får välja bord sen. Och Inger Forsgren, ordförande i RFHL. Varmt välkommen. Sen har vi en paneldebattsmedlem till som heter Micke Johansson. Han kommer att ansluta så fort han kommer. Han är ordförande i Skånes brukarförening. Men han har fastnat någonstans på vägen från Skåne. Så han kommer alldeles snart. Välkomna hit! Står ni alla bekvämt? Det gör ni. Ja. Vi börjar med att ställa frågan om rubriken för seminariet idag. Är politisk ideologi och signaler viktigare än att rädda liv? Och då vill vi att ni svarar ja eller nej om hur ni tycker, om det faktiskt är så idag och om inte hur det borde vara. Varsågoda, vi kan börja med Avsan. En sån här fråga kan man egentligen inte svara ja eller nej på, men det är klart att liv är viktigare än ideologi. Ja, framförallt vad det gäller vård och behandling och skadelindring och vissa delar av kunskapsbaserad prevention. Den funkar. Självklart rädda liv. Ja, det är ju självklart, men det ser inte riktigt ut så. Svenska politiker hävdar ju med en fas att man vill grunda sina regelverk på forskningsresultat och evidens. Och evidensen då grundar sig då på vetenskap och beprövad erfarenhet. Gör man det idag och gör man det i tillräckligt stor utsträckning? Ni får svara ja eller nej och lite utvecklat hur ni tänker. Man kan väl säga så här att när man ska diskutera komplicerade frågor då är det aldrig bra att bara svara ja eller nej, för det liksom reducerar verkligheten till någonting som är grovt förenklat. Man kan väl säga att svensk narkotikapolitik bygger ju egentligen på tre delar. Och det första är då folkhälsoperspektivet och en ganska omfattande upplysning om riskerna med narkotika och också vilka konsekvenser bruk och missbruk kan leda till. Sedan har vi också då sedan ganska lång tid en restriktiv syn på förekomsten av narkotika och vi har då bestämmelser som innebär att man inte får inneha, överlåta och inte heller bruka narkotika.
Och sen har vi då olika typer av metoder för att hjälpa människor som har hamnat i missbruk att göra nya och bättre livsval. Och där är ju väldigt olika vad som passar individen. Så att vi har tre delar, och för mig är det inte så att någonting står egentligen i motsatsförhållande till varandra. Men ofta i den här diskussionen så polariserar man mellan olika saker. Och lite så är det också på det internationella planet. För det finns många länder som saknar de, eller vissa i alla fall, av de tre elementen som vi har här i Sverige. Björn? Frågan var om vi byggde det på politik eller ideologi. Ja, den första frågan var det. För det första kan man börja med att konstatera att det finns ju inget parti som i sina partiprogram exempelvis har klart för sig hur man ska behandla opiatberoende då, eller annat beroende. Men jag vill ju påstå att det finns få politiska områden, jag har en viss erfarenhet av politik i nästan 40 år nu, som är så politiserat som egentligen borde vara kunskapsbaserat. Och de få politiker som om jag raljerar lite grann, som engagerar sig i den här frågan, det är inte speciellt många i sig. Jag kanske kan räkna upp 4-5 i riksdagen som är engagerade i den här frågan på ett seriöst sätt. De tvingas egentligen inta ganska extrema uppfattningar åt antingen det ena eller det andra hållet för att överhuvudtaget synas i den här medievärlden. Den är ju så att är man lite lagom så är man inte speciellt intressant. Och sen använder man kanske det här som en språngbräda för att studsa vidare i karriären då. Jag har personligen blivit kallad både taliban, det var framförallt när vi hade våra EU-möte, here is the Taliban from Sweden, sa de då, va? Och jag har kallats ganska ofta i den inhemska debatten för drogliberal, och jag tror att det är otroligt viktigt att vi försöker bygga politiken så mycket vi kan på den forskning, kunskap och praxis som finns för att den ska vara effektiv. Och det innebär ju också att man inte överfokuserar på en enda fråga. Vi kan ibland slå halvt ihjäl varandra kring typ sprutbyte, läkemedelsassisterad behandling eller enskildheter då. Och glömma att det är en mångfacetterad fråga som måste både bygga på att se till individens sårbarhet men också strukturella orättvisor. Debatten om hur olika våra förutsättningar är att klara oss utan beroende och annat är ju marginell idag om vi tittar på de strukturella orsakerna. Vilka förutsättningar har vi att leva upp då? Och jag minns, jag skrev en debattartikel ihop med Kristina Gynder, jag vet inte om hon har kommit ännu. Där är hon, hej. För några veckor sedan då, och där vi började med ett citat från en dansk kollega som vi träffade vid ett EU-möte. Och han sa, ni är lite roliga, ni i Sverige, sa han, för antingen så är det strängeligen förbjudet eller så är det obligatoriskt. Och det ligger faktiskt en hel del i det vad det gäller svensk politik. Och dessutom, som alltid var inne lite grann på, så förs ju debatten i ett ganska uppskruvat tonläge med, vilket ju gör att en hel del debattörer kanske inte ens träder in på arenan. Nu tog jag en paus, nu passar vi på att flytta över micken till Ingen Forsman. Ja, det är fint att du stiger upp 4:20 då. Då ska jag jävla prata. Det ska du få. Ja. Så narkotikapolitik nämnde du. Anti. Jag tycker inte man kan prata om narkotikapolitik när det handlar om att det här är människor som lever med olika beroenden. De har blivit smittade av HIV eller hepatit C. Då är det inte narkotikapolitik, för det är tullen och polisen som ska syssna med. Vi som lever med sjukdomar och vi som har varit beroende eller har läkemedelsassisterad behandling ska ju faktiskt också få chansen att leva när vi pratar folkhälsa. Nu angriper jag dig personligt, jag bara säger hur jag uppfattar det. Om man blandar ihop narkotikapolitik med folkhälsopolitik, då är man ute och cyklar enligt mig. Och det har ju våra debattartiklar tillsammans speglat ganska mycket sista tiden. Bara på grund av att det dör så många personer av över dödsrelaterade överdoser och sådana saker, fast inte ens statistiken är riktig. Men det viktigaste tycker jag också som RFHL driver, och det är att en människa som lider av beroende ska inte vara kriminell. Och när man pratar om avkriminalisering av själva bruket, då tror folk att man pratar om legalisering av narkotika. Och det gör inte vi.
Vi pratar om att om du går på gatan, åker fast för polisen, du gör ett blodprov och du har droger i kroppen, då blir du per automatik kriminell. Det är inte folkhälsa, det är ren och skär förföljelse. Alltså han ska få replikera på det sen, men först ska vi gå till Bernhardsdalen och Micke Johansson, välkommen hit. Du har tagit dig hit från Skåne. Välkommen. Ja. Varsågod. Jo, nej, men om det är politisk ideologi och signal, om det är viktigt att rädda liv, och jag menar att det stämmer, för det finns så mycket forskning, både inhemsk och internationellt, som visar på vilka modeller som minskar dödlighet. Jag menar, EMCDDA har gjort forskningssammanställningar, Danmark har gjort det, de har infört heroinförskrivning. Injektionsrum räddar också liv. Jag vet inte exakt hur många överdoser de har brutit på det danska injektionsrummet. Men det är ett stort antal. Och när forskare efterfrågar mer forskning och evidens, så undrar jag vilken forskning är de vill ha, genom att vi har forskning i Sverige och även då internationellt. Och om inte då det räcker, vilken är det då vi väntar på? Och sen är det en annan viktig fråga, det här med att de flesta aktörer efterfrågar att vården ska bli bättre. Och man hör aldrig någon specificera vad det är som ska bli bättre. För vi ifrågasätter lite vad vård och behandling är egentligen. Vad är det vi ska vårdas emot? Jag menar, man åker iväg på ett behandlingshem och köper 12-stegsprogrammet, eller så blir man religiös, eller så minskar man ner sitt bruk och får ett bra liv. Och ett bra liv tycker vi också ska vara måttet, snarare än ett drogfritt liv. För ett drogfritt liv är så gott som omöjligt att upprätthålla. Genom att det finns även alla illegala preparat har ju även sina lagliga varianter. Japp. Micke? Ja, mitt namn är Mikael Johansson. Jag är ordförande för Skånes brukarförening. Jag kan bara haka på det som Inger och barnet pratar om då, lite om ideologi kontra hur verkligheten ser ut. Jag startade ju när jag var 12 år gammal, och jag har haft underhållsbehandling nu 23 år, så jag har blivit ganska drabbad av de här sakerna. Alltså. Jag kommer ju bland annat ihåg när kriminaliseringen kom 1988, och det har ju liksom aldrig fört någonting gott med sig, snarare tvärtom. Det har liksom aldrig varit någon hjälp så som det var tänkt. Och likadant att man sätter ideologi före saker som landsomfattande sprutbyte och naloxon. Alltså det är, så får det inte vara. Alltså. Det är människors liv det handlar om. Tack så mycket. Hansson står här och antecknar, så jag antar att du vill replikera på det. Men jag ska bara ställa en liten fråga som du kan ta med i era nästa svar i nästa runda här. Och det är: har man som narkoman eller narkotikaanvändare rätt till en god och sund hälsa? En fråga jag skulle vilja ställa som Afsan, sen får du ta med dig. Ska jag börja med det? Jag menar, den frågan om man har rätt till en god eller sund hälsa, den är lite svår, för att det är någonting man förfogar över egentligen själv och ytterst själv. Sen kan man få hjälp med att upprätthålla god hälsa. Jag menar, det är mitt val om jag väljer att träna, att sköta min kropp och så vidare. Det är väldigt många som inte gör det i många andra avseenden än att det handlar om narkotika. Så ytterst så är det då att man kan inte kräva det av någon annan, men man kan kanske få hjälp med att ha en god hälsa om man har svårigheter att hantera det själv. Men sen vill jag också säga, när det gäller hela uppbyggnaden av narkotikapolitiken. Jag började med att prata om de här tre olika delarna som jag tycker är ganska väsentliga ändå. Jag menar, förutsättningarna för varje människa är olika beroende på var man befinner sig. Man tycker att det är väldigt besvärligt att bli föremål för blodprov därför att polisen misstänker ringa narkotikabrott på grund av bruk.
så är det kanske någonting som upplevs på det sättet om man då har missbruksproblem och tycker att man inte kan hantera sitt liv på annat sätt än att få en underhållsbehandling. Men när det gäller ungdomar som är på väg in i narkotikamissbruk till exempel, så kan ju det vara någonting som avbryter det här. Inte alltid, men många gånger. Så den här första delen med folkhälsoperspektivet och så, det är relevant i det här sammanhanget ändå. För det går ut på att försöka förhindra människor att hamna i den situationen att man då kanske får ytterst leva ett ganska dåligt liv. Nu är det också så att det som är i mitten, om man ska beskriva det så, det är då att på olika sätt försöka minska mängden narkotika i samhället. För det är också ganska viktigt, för mängden narkotika är avgörande för hur pass många människor som får problem med missbruk och hur många människor som också då på olika sätt får illa. Men har man väl hamnat där, då måste man ju också naturligtvis få hjälp att hantera sin situation. Så då kan det handla om att om det är möjligt bli drogfri, men jag kan också inse att det kan vara uppenbara problem för några, därför att det går helt enkelt inte. Så att då kan man ju möjligen på annat sätt få hjälp att leva ett liv som ändå är anständigt. Och det är klart att det finns ett intresse av att förhindra smittspridning av olika sjukdomar. Det gäller ju alla människor. Och det gäller egentligen i grunden alla sjukdomar också. Så det är väl lite, så att säga, kommentarer till det som har sagts tidigare. Jag tror inte att det finns ett egentligt motsatsförhållande, för att vad det handlar om väldigt mycket också ett internationellt perspektiv där jag verkar i sådana här frågor, det är att kunskapsbilda i de här frågorna, för att om man inte gör det, då blir det låsningar på en gång och då kommer man inte längre. Inga motsättningar, säger du? Jag måste reagera på en del saker, bland annat det här med att polisen och kriminaliseringen är bra för unga människor, för det var ju en av de bärande tankarna när man kriminaliserade eget bruk då för snart 30 år sedan. Och att man skulle minska då antalet nyrekrytering och så vidare. Det finns ju inget stöd för de få utvärderingar som gjorde att det ger den effekten som du pratar om. Och därför så kanske du och jag skulle kunna bli överens om här att det är hög tid att vi gör en oberoende utvärdering av vilka effekter får det att vi kriminaliserar beroendet och. Men inte ens det vågar man. Jag skrev en debattartikel för rätt många år sedan ihop med Björn Jonsson och krävde en utvärdering av det här och fick då svar från dåvarande justitieminister och socialminister att vi var drogliberala. Sen avslutade man debatten då. Brå har gjort en utvärdering av effekterna och den är snart, ja den är 15 år, jag tror den gjorde 2000. Och den fick för säkerhets skull inte ens i uppgift att titta på vilka effekter det fick vad det gäller nyrekrytering och vilka effekter fick det för unga människor som då togs av polisen. Jag tycker själv att det är hög tid att vi tittar på den här och gör det förbaskat snabbt. Och jag vet att det finns några partier i Sveriges riksdag som delar min uppfattning. Sen är det självklart det Micke säger att, vilket jag och många andra har upprepat i debattartiklar, att det ska finnas möjlighet till naloxonprogram, det som häver överdoser, att vi utbildar brukare, poliser, socialarbetare, anhöriga och så vidare. Då, rena sprutor känns ju nästan löjligt nu när jag 12 år är det väl år sedan vi lämnade vårt förslag om sprutbrytor till regeringen, där det fortfarande bara finns på 3-4 platser, jag tror det är 3 län i hela Sverige och sådär. Och i den rollen så har ju du som riksdagsledamot i högsta grad möjlighet att agera. Och jag tittade lite grann, jag är lite sådär nörd på sociala medier här. Att du formulerar dig så här i samband med den 21 september, så skriver du på Twitter att det är en liberal inställning till narkotika, slapphet och bristande kontroll som leder till ökad dödlighet. Och jag skulle i all välmening vilja be dig utveckla dina tankar som du har noterat på detta sätt. Om du vill. Ja, visst. Om man tittar på den statistik som finns när det gäller narkotikadödlighet, och det finns ju i huvudsak då i Socialstyrelsens register och Toxreg, så är det så att det är narkotikarelaterad dödlighet, så att det kan vara kopplat till olika konsekvenser av narkotikamissbruk. Och i Toxreg så är till exempel 72 dödsfall kopplade till cannabis, bara som ett exempel. Men det är ju ingen som tror att man överdoserar cannabis på det sättet att man avlider av en överdos. Det går Beatrice Ask gjorde det. Ja. Ja, jag är inte säker på det. Men i alla fall, din konkreta fråga. Man kan väl säga så här att
eftersom dödlighet är relaterat till narkotika och narkotikaförekomsten i samhället ytterst avgörande för vilka problem både enskilda människor, familjer, anhöriga, vänner och hela samhället får, så är det så att en större utbredning av narkotika i samhället leder typiskt sett till en ökad dödlighet. Och sen är det också så att det så där ökningen har skett i väldigt stor omfattning, om man tittar på uppgifterna i Toxreg, det är ju då dödsfall som är relaterat till metadon, buprenorfin och också fentanyl på senaste tiden. Och tittar man på heroindödligheten så har den legat ungefär still. Och när det gäller då slapphet och bristande kontroll, då handlar det ju om att det läcker från substitutionsprogram, och det är väl kanske ett av de problemen som finns. Och det finns ju reportage som journalister har gjort som pekar på det. Jag tror också att Björn Jonsson gjorde en utredning som påvisade läckage, och det är ett problem därför att andra människor som då inte kan hantera de här drogerna kan avlida av en överdos av exempelvis Subutex eller någonting annat. Så det är någonting som bidrar till ökad narkotikadödlighet. Och tittar man just på de här tre preparaten som då förekommer i olika sammanhang där man då har läkemedelsassisterad behandling och så, då kan man ju ställa sig frågan, hur sköts det där? Jag tycker att om man sköter saker och ting så att det inte får andra negativa konsekvenser för människor, då är det okej. Men får det, då måste man hantera det på något sätt. Jag har också varit i kontakt med tullen och frågat dem om de gör beslag. För man säger ofta att det här är då sånt som förs in via internethandeln. Men det finns inte enligt tullen då beslag som motsvarar de mängder som då återspeglas i den här typen av statistik. Okej, jag ska... Kort fråga då. Och om du då liksom delar uppfattningen att liv är viktigare än att göra politisk karriär och hitta någon extrem profil här. Tycker du att det är okej att vi genomför Naloxon-program i hela Sverige? Att vi lagstiftar om det, att det ska lagstiftas om att det ska finnas tillgång till rena sprutor. Att vi ska minimera avstängningarna och utstängningar, helst upphöra helt ur läkemedelsassisterad. Tre konkreta frågor. Delar du mina uppfattningar? Och dessutom har du inte svarat på om du är intresserad av att göra en utredning om effekterna av avkriminaliseringen. Ja, du frågade mig om ett inlägg på Twitter den 21 september. Vad det jag svarade på i första hand. Det finns jättemånga frågor att svara på. Jag ska försöka beta av dem. Men jag är säker på att det finns anledning att göra det under den här debatten och kanske senare i eftermiddag. Men om vi tar den första frågan du vill ha svar på, så betar vi av dem en efter en i så fall. Kort. Ska vi ta Micke emellan eller vill du fortsätta? Ja, vilken vill du ha svar på först? Så tar vi den. Jag lovar vårt hus. Naloxon-program i Sverige. Alltså jag kan inte säga bara ja eller nej, men typiskt sett så måste man ju hantera överdoser, och i vilken omfattning, i vilka situationer ska finnas tillgängligt Naloxon, det kan inte jag säga säkert nu, men jag är inte avvisande till att rädda liv på det sättet. Rena sprutor? Ja, det tycker jag nog att man får bestämma lokalt. Syftet är ju att hindra smittspridning, det är det övergripande syftet med sprututbytesprogram, och jag tycker inte att man ska ha en nationell lagstiftning om man kan uppnå målet på annat sätt. Och där är ju Göteborg ett exempel. Utreda kriminaliseringen, effekten av den, av eget bruk. Jag tycker inte att man ska ta bort kriminalisering av eget bruk. Och det har också kopplingar till andra saker. Det säger ju inte jag, utan jag frågar om du är intresserad av att göra en utvärdering för att se vilka effekter det får. Jag tycker att det finns andra saker som är viktigare. Därför att man kan göra antaganden utifrån den statistik man kan ta fram på hur många som har använt narkotiska preparat av unga människor i Sverige. Och möjligen dra slutsatser av det. Och huruvida man ska göra någon närmare utredning. Jag tycker inte att det är den viktigaste frågan idag. Nej, det är viktigare med politisk ideologi. Micke och sen Inge. Ja, nej, jag bara reagerar lite på att anti-Avsan. Man liksom klamrar sig fast vid en politik från 70-talet. Det låter som 70-tal. Alltså det ska vara mer kontroll och det ska vara hårdare. Och vi som går i programmen ska inte få en chans att kunna studera och leva ett vanligt liv och arbeta och så. Va? Alltså vår narkotikapolitik, den är från 60-talet med vissa uppdateringar. Det är lite andra tider nu alltså, så att man måste modernisera det och titta ut i Europa. Det finns överväldigande evidens alltså för vad som är bra och vad som är dåligt.
Men Micke, jag får ställa en fråga. Är inte politisk ideologi rätt viktig för att inte få ungdomar och sådär att börja knarka i Sverige? Ja, men det är viktigare att rädda liv, alltså. Det är viktigare att kunna leva ett bra liv. Det är givetvis inte bra att ungdomar börjar med narkotika. Det är det heller ingen som har sagt. Det är aldrig någon som har velat det liksom. Men om de gör det så måste man hantera det på bästa sätt, alltså. Och det är liksom inte att kriminalisera dem och kanske skicka dem till socialtjänsten, för där händer ändå inte så mycket. Nu pratar vi om politisk ideologi. Inger, tycker du att är politisk ideologi viktig? Alltså, om vi nu konstaterar att en stor del av narkotikapolitiken grundar sig är byggd på politisk ideologi. Finns det något bra i det? Ja, det hade funnits bra i det om man hade tittat på det som faktiskt utvecklingen har varit så mycket sedan 60-talet. Då hade den kunnat vara bra, men som det ser ut nu så bygger den på moralism och tyckanden bland annat. Sen frågar jag om alla har rätt till en god hälsa. Ja, självklart. Men jag har jättemånga vänner som har underhållsbehandling. Och utan den så hade de inte levt idag. De har skaffat familj, de har arbetat, de har blivit en god skattebetalare. Jag slutade med metadon, eller så, med heroin 1986 på grund av att jag fick HIV. För jag visste att jag skulle dö. Och jag är en av de få som faktiskt klarar att ha utan varken Subutex eller metadon. Men därför är det så viktigt också att de som behöver det ska få det. Alltså om någon här inne som inte har tagit opiater förstod hur fruktansvärt det är att vara beroende av det. Och ska man förneka dem chansen till ett liv? Jag har så många vänner som jag säger som faktiskt lever ett schysst liv. Och det finns andra människor som... jag har haft förtroende från HIV Sverige då när jag var ordförande där. Att träffa människor som är ganska högt uppsatta i samhället. Och de har sagt till mig att jag skulle aldrig någonsin berätta att jag går på metadon. För då skulle jag bli en knarkare. Och det är det som jag tycker är problemet. Du blir en knarkare. Du är aldrig människa när man diskuterar det. Du är bara knarkare. Vad är det för något? Är du inte människa bakom knarket? Du kan gå på alkohol. Det är okej, för det subventionerar staten. Alltså, man måste ju titta på vad beroende sjukdomar egentligen är. Och sen är jag till dig, Antti, det här med att läckaget på programmen. Socialstyrelsen har släppt en helt annan rapport. Det är ändå myndigheten som ligger under Socialdepartementet. Socialstyrelsen har gjort en rapport där de visar på klart och tydligt att läckaget är mera ifrån Frankrike, tror jag det var. Och det som Björn Jonsson pekar på, det är att om det läcker så är det de som kamrater som redan går på programmet som hjälper varandra. Och det måste man förstå. Man kan inte göra det ena svart eller vitt. Björn? Alltså politisk ideologi är ju jätteviktigt, tycker jag, i allmänna välfärdsfrågor inom hälso- och sjukvård och så vidare. Men det är ju inte så att partiföreträdaren sitter och bestämmer hur man ska operera mitt ljumskbak när jag kommer in. Men vi är ju nästan på den nivån vad det gäller missbruksfrågan, att politikerna talar om vad praktikerna ska göra. Det som politiken framförallt kan bidra till, det är ju att inte individualisera strukturella problem, vilket jag tycker vi gör generellt inom socialtjänsten, och inte minst vad det gäller missbruk. Och då pratar jag om de olika socioekonomiska förutsättningarna vi har att gå vidare i livet. Och jag har haft förmånen att jobba på Stockholms stads socialförvaltning, och då tittade vi på olika sociala faktorer och kunde konstatera att man från Östermalm, där det var 1% arbetslöshet vid den tiden, ganska snabbt tog sig ut på Järvafältet, där det var 54%, om jag minns rätt, just det året. Där 40% av familjerna lever på försörjningsstöd, där hälften av barnen inte klarar att gå vidare efter grundskolan och så vidare. Och idag för vi ingen som helst debatt kring de frågorna. Har ni sett någon politiker senaste tiden som lyfter in det perspektivet för att skapa goda förutsättningar för oss att klara oss väl? Och det handlar inte bara om droger, utan det handlar om andra livsval som vi tvingas att göra. Och den debatten har ju funnits ganska våldsamt för ett antal år sedan då, va? Och nu har ju pendeln slagit ner åt andra hållet. Nu är det bara du som individ, Max, din familj som är problemet. Och då vill jag påstå att vi individualiserar strukturella problem. Och det tycker jag är politikens uppgift, att se till att inte göra det. Inte att vara inne i behandlingsrummen. Vad är viktigast? Är det den sociala välmåendet eller är det substansen som man är beroende av?
skulle du säga, Avsan? Vad är viktigast att ta itu med? Ja, men det gäller ju att hålla alla de olika aspekterna i huvudet samtidigt. Det är det som är problemet. Och jag säger fortfarande att jag har väldigt svårt att se motsatsförhållandena som målas upp. Här säger Björn Fries då att det är viktigt att individualisera. Ja, det tycker jag också. Och därför så tycker inte jag att den allenarådande metoden ska vara läkemedelsassisterad behandling, utan människor som faktiskt har möjlighet att bli drogfria ska få hjälp att bli det om de vill. Varför är det viktigt? Därför att det handlar om att individualisera och att man faktiskt ska kunna leva helt utan droger, även utan läkemedelsassisterad behandling. Om man kan det, om man vill det. Så jag menar, det är ganska viktigt. Och sen så var det någonting annat som Björn nämnde tidigare som var en av alla de här frågorna. Så vitt jag vet så accepterar man ju sidomissbruk idag när man då behandlas på det här sättet, vilket inte var aktuellt tidigare. Och jag tycker inte om sådana här aspekter att man hjälper varandra. Då har man liksom, var finns evidensen där och liksom hur prövar man att det faktiskt är relevant att göra på det sättet då? Utan i så fall så ska det ju vara läkemedels- och läkarassisterad behandling där man faktiskt har koll på att det faktiskt går framåt och att det inte läcker ut. Och sen vill jag också säga när det gäller då narkotikapolitiken och narkotikapolitikens utveckling. Jag har ju, så har jag sagt tidigare i olika sammanhang, jag har ju fotpatrullerat på Sergels torg på början på 80-talet och jag har sett eländet som anställd i rättsväsendet under 30 år. Jag har dömt många narkotikamissbrukare till kontraktsvård för att jag har trott att de vill sluta med ett väldigt destruktivt liv efter många år. Och jag tycker att det är positivt när man gör nya livsval. Men 60-talets narkotikapolitik, det handlade om legalförskrivningar och möjligen en backlash efter det som då ledde till att man faktiskt fick en mer restriktiv syn. Sen har ju det här vuxit fram successivt och Björn Fries nämnde ju själv då att kriminalisering av eget bruk skedde 1988. Så det är ju ganska många år som har gått och jag kommer ihåg precis den diskussionen som föregick det. Och det är också kopplat till andra saker. Anabola steroider har vi en helt annan syn på idag än vi hade tidigare. Det får vi inte heller tillföra kroppen. Det är också ett brott. Nu måste vi sätta en liten punkt. Inger? Förlåt. Du säger att du... Ja, jag vet att du har jobbat som narkotikapolitik på Plattan, för det var den tiden jag sprang där, så jag vet vad du tillhörde. Men bortsett från det så menar jag att om man då har hjälp, som du säger, folk in på tvång. Alla vet, tror jag, att tvång löser ingenting. Tvång fungerar inte. Men däremot om du idag... som beroendeperson går upp till vården och säger jag vill ha hjälp idag. Du får inte den hjälpen. Det är dagsfärskt. Man måste vilja själv. Tvång kommer aldrig hjälpa. Det är möjligtvis att det kan hjälpa några unga ungdomar som inte har fattat. Det är mycket möjligt. Men tvång är aldrig den rätta vägen att gå. Micke, sen Avsan, kort svar. Nej, jag skulle bara vilja kommentera det om att läkemedelsassisterad behandling är det allenarådande liksom att... Men det måste ju vara ett val man gör själv. Och vill man försöka utan så finns det möjligheter till det även idag. Kanske inte lika goda som det fanns förr, för behandlingshemmen har väl blivit färre. Men det finns absolut möjlighet om du går upp till en socialsekreterare och säger att jag vill åka på behandling. Jag vill inte ha underhållsbehandling. Jag vill åka på ett 12-stegshem eller vad det nu kan gälla. Så finns det ju möjlighet till det. Det är inga problem. Ursäkta, ja. Tack så mycket. Ni ska få chans att svara lite till. Vi ska ta några frågor från publiken, så då kan ni lägga in era repliker på det. Du får vänta. Du får baka in ditt svar, din replik, i en publikfråga. Och då ska jag också passa på, mens Yvonne går bort med mikrofonen, så ska jag passa på att berätta en ordningssak. När det gäller om man vill ställa frågor så viftar man till Yvonne, för det är Yvonne som har koll på talarlistan. Och då säger varsågod Kristina Pålsrud. Ja, jag vet inte om det är så mycket en fråga, men jag reagerade på ett påstående här att mängden narkotika i samhället absolut skulle vara kopplad till dödlighet. Och jag kan inte riktigt förstå det, för jag tänker det är väl inte mängden, det är väl snarare hanteringen. Hur man hanterar narkotikan, det är väl det som avgör om man dör av den eller inte. Vem vill ta svaret på det? Avtan? Kort. Alltså, narkotika är ju inte lätt att hantera och det här med vad man tål och inte tål,
det är så att på något vis så är ju naturligtvis mängden avgörande ändå. Men sen ytterst så beror det på hanteringen av narkotikan. Och jag kan bara nämna då att det här med frivillighet är ju självklart viktigt. Därför att man måste vilja själv och förstå. Och om jag ska hänföra mig till vilka situationer människor dör av överdoser liksom ute i samhället. Det handlar väl kanske i första hand om situationer där man har sett till att bli avgiftad för att sänka sin dostolerans. Och sen vet man inte hur mycket heroin man ska ta till exempel. Det där är jätteproblematiskt, och förekommer det mer heroin i samhället så blir det ju naturligtvis den här typen av konsekvenser också i olika situationer. Det gäller ju all narkotika, och det här är inte min personliga slutsats. För det är vad man säger för UNODC idag, alltså FNs narkotikaorgan, att det är mängden narkotika som är avgörande för hur mycket problem man får i samhället. Björn Friskort. Ja, alltså tillgängligheten är ju framförallt ett problem för de som är inne i ett missbruk. Då är det ju med legala droger, alkohol och även narkotika och så vidare. Det är ju inte så att jag har gått och väntat på att heroinet ska bli tillräckligt billigt för att jag ska slå till. Så är det förhållningssättet har ju de allra flesta i samhället. Sen tillhör jag de som tror att det är bra att unga människor växer upp i miljöer där det inte finns så mycket droger. Självklart, absolut inte. Men jag måste bara ha ett perspektiv också, för att jag är ju befriad ifrån i alla fall den typen av beroende då. Men jag hade ju en bror som faktiskt var narkoman och som dog då. Och igår så satt jag en hel dag med en förtvivlad kille som med nuvarande regelverk efter 3 års metadonbehandling blev avstängd. För honom är detta på liv och död, va? Det är allvar, va? För mig är det ju inte det. Jag står här och så liksom panelar och vi diskuterar och så vidare. Men vi får ju aldrig glömma bort de här människorna. Och är vi beredda då liksom på någon form av retorikens altare, som någon sa vid något tillfälle, att offra människoliv? Och vi är ju det, tyvärr. Den här killen, han hade inget hopp för framtiden. Och det var tvärnit på den behandlingen som han kom in. Och enligt nuvarande regelverk så ska vi göra så. Vi sparkar ut människor till ett missbruk som är väldigt, väldigt farligt, precis som du säger, i den situationen när han kommer ut här då. Det sker varje dag, tyvärr. Nu ändras ju de här riktlinjerna. Jag tror att vi får en föredragning framåt eftermiddagen sen kring den här problematiken. Och de är väl till det bättre, även om de kanske inte är fullständiga. Men vi får aldrig som debattörer glömma att det här handlar om människors liv och levande. Och att det är blodigt allvar för de här människorna varje dag. Så varje vecka som man nu utreder eller skickar iväg bollar som är av avgörande fråga i politiken, va? Så riskerar rent statistiskt drygt 2 människor att dö varje dag. Så är det. 2 stycken till publikfrågor innan vi är med. Vi börjar med mannen i blå skjorta. Rakt upp. Varsågod. Tack så mycket. Jag heter Fredrik von Keseritsky. Jag är doktor i organisk kemi. Jag har forskat på läkemedel inklusive narkotiska preparat i över 10 år. Du låter väldigt saklighetssökande anti på scenen. Varför är du inte det i praktiken? Varför är inte politiker överhuvudtaget intresserade av vad vi vetenskapsmän har att säga? Vetenskapen är väldigt tydlig när det gäller vissa saker. Till exempel prohibition i förhållande till prevalens missbruk. Det finns inga vetenskapliga belägg för mycket av det du påstår. Du är ju ganska slipad på scenen. Jag rekommenderar alla att gå in och kolla på ditt Twitterflöde där du kallar folk för hashtomt och så vidare. Ganska nedsättande. Min fråga till dig är: kan du producera något som helst bevis för att en repressiv narkotikapolitik minskar skadeverkningar av narkotika i samhället? Och jag förstår om du inte har massa litteraturreferenser framför dig. Så att jag ska överlämna mitt visitkort till dig. Du kan få det i pausen. Jag har också en annan gåva till dig. Det är en artikel som kom ut ganska nyligen i en av världens mest ansedda medicinska tidskrifter, som handlar om förhållandet mellan förskrivning av medicinsk cannabis mot smärta och dödlighet i vad det gäller opiater. Och det är vårt största svenska problem, opiatdödlighet, eller hur?
Det här är en lång studie, en lång metastudie, över 12 år. På de ställen där man kan förskriva medicinsk cannabis mot smärta så ser man statistiskt säkerställt en 25-40% minskad dödlighet i opiater. Jag tycker att politiker borde vara mer intresserade av sådana här fakta. Tack. Är det så att det finns ett kunskapsfrakt hos politikerna? Nej, det finns det ju inte. Det är klart att det är så att det finns grund för vad man påstår. Och det är klart att om man då påstår en viss sak så hävdar man ju att det finns grund för det. När det gäller cannabis så har jag varit i Kalifornien och studerat och hur det fungerade med dispensaries för medical marijuana. Och jag tycker inte att det fungerade bra utifrån den bild jag fick där på plats. Sen vet jag också att man har gjort studier, jag har tagit del av studier där man har studerat långtidsverkningar av cannabismissbruk, där man har isolerat bort andra faktorer, där man har påvisat en påtaglig försämring av den kognitiva förmågan och också då en nedsättning av IQ. Och det där tycker jag är problematiskt. Och jag var i Holland så sent som förra veckan. Där håller man på att klassificera cannabis som en tung drog i de fall tetrahydrocannabinolhalten övergår 15%. Den kan ju uppgå till 40%, så att det finns mycket forskning. Och jag tar del av forskning också, och jag tar del av olika typer av forskning. Och det är precis som klimatområdet eller vad som helst. Man kan ha olika uppfattningar och det möts man av som debattör. Men jag delar inte de uppfattningar som i alla delar framförs här. Men jag tar gärna del av så att säga, den kunskap som erbjuds mig här och ser liksom, på vilket sätt jag ska hantera den. Tack så mycket. Hallå, jag heter Ellen Funkvist och är från Svenska Brukarföreningen. Och jag hade bara lite tankar kring just här narkotikapolitik. Och det är ganska intressant att inom narkotikapolitik så är det narkomanerna och forskarna som blir ignorerade. Och jag tycker det finns liksom i all annan vård, så gör man liksom konsekvensanalyser i om det har skett en skada eller vid en utskrivning. Att om någon har brutit ett ben, liksom, då gör man en konsekvensanalys. Att, okay, hur ska vi gå vidare med det här och vad kommer hända om vi amputerar till exempel. Men den här konsekvensanalysen verkar ju inte gälla inom narkotikapolitik till exempel när man skriver ut folk från programmet. Och det finns ju tydliga bevis inom alla de här ämnena vad som fungerar och inte. Och i Danmark så har man ju injektionsrum och om jag minns rätt så hade de till exempel 350 överdoser förra året och samtliga kunde räddas. Och jag förstår inte riktigt varför man inte bara tar efter vad alla andra länder gör när det finns så tydliga bevis på hur man kan rädda liv. Det finns forskning att tillgå. Man tillgår den inte. Det är det jag kan utläsa här ifrån publiken. Håller ni med om det panelen kort eller inte? Vi börjar med Micke längst bort som avslutande. Ja, där finns ju gott om forskning och evidens. Alltså, där finns ju massvis, både utomlands och till en viss del här hemifrån. Alltså. Tillämpar vi den i Sverige? Nej, man väljer ju att titta på, är det 10 positiva eller som talar för så är det en som talar emot och det är den man lutar sig på. Ständigt liksom. Okay. Så man letar upp dem som stödjer sitt eget. Tack. Inge, vad du säger? Precis är det Micke sa så att jag släpper till Björn. Nej, men visst är det så att man väljer ju gärna bort det som är lite obehagligt och som inte stämmer med ens egen uppfattning. Och sen väljer man ju kanske de studier, om det nu finns några som passar det. Jag vill bara understryka det du säger, det här med brukarens delaktighet. Va? Jag vill nog vara lite mer positiv än vad vi kanske är rent generellt vad det gäller brukarna när vi diskuterar om vi ser i den södra delen av Sverige. Det finns en sån med, vet ni, Skåne och Blekinge. Där framförallt man i Skåne nu utvecklar det här och har haft särskilda projekt, inte bara kring missbrukarvården utan också inom hela socialtjänsten då, där ju brukarens delaktighet och kunskap är unik och viktig då. Åsa Magnusson som sitter där, jag refererar till igen, när hon var chef för beroendemottagningen i Skåne så anställde ni väl till och med brukare som experter i läkemedelsassisterad behandling som var avlönade som alla andra, inte bara lite grann på kanten.
Så att det händer saker och ting. Sen att det också går lite för sakta, det kan jag hålla med om. Tack. Vi har, Berna vill säga ett ord, men nu är det verkligen 30 sekunder var som gäller. Ja. Jag menar, vi sitter med i olika expertgrupper på Socialstyrelsen, Folkhälsomyndigheten och även uppe på departementet då i vissa frågor. Så att jag tycker att vi har fått igenom på den nivån vår röst. Det tyckte jag att du själv skulle säga istället för att jag sa det. Men sen tror jag det är jätteviktigt också att vi får på inflytandet bara, inte bara på den nationella nivån utan i vardagen på mottagningen. Va? Mm. Ante, har du pratat jättekort, typ 15 sekunder. Jag tyckte att jag hade sagt det mesta tidigare, men ja, jag vet inte. Det, jag tycker fortfarande att det inte finns motsatsförhållanden, utan man måste ta varje problem för sig. Och det är så att även om man då forskar utifrån ett visst perspektiv så kan det få andra samhällskonsekvenser. Jag skulle kunna berätta om studier jag gjort i Schweiz. Jag tycker att det är förskräckligt inställningen till de som har missbruksproblem där man tror att det är bra. De struntar fullständigt i om de lever i social misär. De får komma till då fixerstyblin och injicera narkotika, snorta kokain eller röka cannabis, vad det nu är. Men sen struntar man fullständigt i att de lever i misär i övrigt, och det tycker jag är bedrövligt. Den här debatten kommer att fortsätta, den har precis börjat som ni hör, men i programmet så är den tyvärr slut, och jag uppmanar att ni går och pratar med varandra i pausen. Det är också så att panelen kommer att komma tillbaka, det är den sista punkten på dagens program också, så då kan man passa på att ställa ännu vassare frågor till panelen och sitta och tänka ut det under hela dagen. Och så här får man de här man vill prata med i pausen. Jag tycker vi ger panelen en jättestor applåd. Tack så mycket.